Bra Mattias. Flytta höfterna så är han din sen. Mattias har tagit hans fotblad. Ja, men nu får du ge dig. Du är inte vägen, är inte filmad. Det gör jag. Tryck bort den nu, använd styrkan nu. Använd styrkan nu, tryck bort den nu, passera. Bra Mattias. Andas nu. Nu var det andas på det. Det är inte någonting kvar, utan du bara försöker. Du får poäng eller du får hur fint det ska vara. Låt han inte gå upp med rabbet. Öppna det bort.